Det är just det här med undantag. Alltså det, jag har inte skrivit något kanske går fel, eller, utan något kommer att gå fel. Ja. Så är det ju. Ja, inte om man har en om alla parametrar är kända i alla sammanhang så kommer det inte gå fel. Om vi skriver ett väldigt, väldigt litet program där vi har full kontroll på allting. Mm. Och det där är ju alltså ett sätt att se på världen då. Då garanterar man ju att det kommer att skita sig på det ena eller andra sättet. Ja. När man inte tror att man kan göra fel. Ja, men visst, även i teorin så är det ju såklart att alltså, har vi något väldigt litet och väldefinierat så borde det väl vara som så att vi borde kunna skriva det felfritt. Men det behöver inte vara så. Va? För det är inte alltid allting går bra när vi skriver kod. Och när vi håller på med JavaScript så kan det inträffa flera olika typer av fel egentligen. Sitter vi kanske i lite andra typer av språk då kanske vi får hjälp av en hjälp på annat sätt. Alltså, man slipper inte undan där heller. Mm. Men för man kan ju göra misstag. Det har ju bara du visat här idag, gudskelov. Ja, att man kan ju göra fel när man sitter och kodar. Och det gör vi alla och vi kommer alltid att göra det. Vi kommer aldrig att bli helt felfria. Så, som tur är så säger JavaScript ifrån någon gång i alla fall. Att det här kanske inte var så himla bra. Men även om du skriver helt korrekt kod så att säga ut efter vad du känner till. Så kan ju liksom din applikation bearbeta data. Och helt plötsligt ser inte datat ut som det borde göra. Och det kan ju leda till att din applikation slutar fungera. Exekveringsfel inträffar på det ena eller andra sättet. Och vi vet aldrig vad det är för någonting som folk skickar till våra funktioner. Som skickas in till våra program heller. Och speciellt inte när vi tar steget upp på internet. Och våra program är drittsatta där och nyttjar sig av API-data som kommer från Twitter som en användare. Alltså, ja. Vem vet vad folk skriver? Då börjar det bli svårt. Ja, precis. Så här bara ett litet exempel för att introducera det här begreppet med fel då. Liksom att okej, const name Lovelace och sen så gör vi som programmerare här ett misstag då. Name tilldelas Hopper. Mm. Och det där får vi inte reda på förrän vi kör koden. Och det som inträffar där då det är ju att ja, det blir fel. Och sen så slutar exekveringen så den här satsen console log name där. Liksom, den kommer ju aldrig liksom att exekveras för innan dess har applikationen avslutats. Ja. Och det som händer då, det har ni väl alla sett, misstänker jag, vid det här taget. Nämligen att då kommer det ut ett felmeddelande. Och i det här fallet så blir det type error assignment is too constant variable. Fasen, det var ju svårt att läsa det. Så där kan vi se det lite tydligare. Och då skrivs det ut det här helt enkelt. Var någonstans, vilken fil, på vilken rad och vad felet heter så att säga, type error och sätter ett meddelande och sen det som finns där under, det är ju någonting som vi inte har pratat om men det är stacken, det är stack trace. Det är alltså vilka metoder, funktioner det är som har anropats, vilka filer innan vi kom till vår api.js och vilken rad och vilken kolumn och allting sånt där. Ja. Så ser det ut när vi ett fel inträffar och ett undantag då kastas som det här är, type error och vi inte har hanterat det på något sätt, då får vi den här utskriften. Och jag kan bara under tiden visa, det var ju det här vi fick också i konsolen när vi körde tidigare, att den hittade inte den här SES-funktionen. Och så är det också här att det är type error. Och då alla det här NPNR och sånt där, det har att göra med att du kör det här som är NPN start. Hade du startat det här som node mellanslag source slash app.js, då hade inte de där NPNR-grejerna kommit med. Nej, men det är tydligt även här att vi får ett fel i alla fall. Yep. Eller ett undantag kastas. Men ett exekveringsfel är då som då kastas ett undantag. Ett undantag är ingenting annat än ett objekt, helt enkelt. Och JavaScript i sig, systemet, kastar en hel del undantag om den springer på massa tokigheter som kanske inträffar då. Och det som vi ser här bakom mig då i alla fall. Till viss del då. Error, evil error, an internal error, range error, reference error, syntax error och vad det nu är för någonting som står här bakom. Type error och sen URI error. Det är olika typer som redan, alltså fel typer så att säga som finns inbyggt. Och som systemet JavaScript alltså kommer att kasta när den inte klarar av att göra saker längre. Som till exempel i exemplet ovan då att man försöker tilldela
en konstant, ett nytt värde efter att den har skapats. Och förutom att JavaScript i sig kan kasta undantag, så kan vi som programmerare så att säga själv ta initiativet till att kasta undantag. Och då är det vanligast att man kastar undantag av typen error och type error. Så när fel inträffar så kastas ett undantag. Det är så man väljer det här att hantera det här. Och det här är också någonting som är nytt i JavaScript. Det är någonting som inte har funnits från första början. Det här med sättet att hantera när fel inträffar och sånt där. Det har vuxit fram över tidens gång egentligen. Att det här är ett smart sätt att göra det här på. Att hantera undantag helt enkelt. Så det som ni behöver egentligen nu för stunden, det är att förstå att när fel inträffar så kastas det undantag, och sen så behöver ni känna till också hur kastar man undantag då? Mm. Och när ska man kasta undantag? Ja, det är när fel inträffar. Och när är det som är fel inträffar? Det är ju upp till oss själva att bestämma. Som i det här lilla exemplet som vi ser här nedanför, så har jag skrivit en början till en funktion i alla fall då, som heter getDigitSum. Den ska summera. Så skickar jag in 321 så ska den returnera 3 plus 2 plus 1. Mm. Alltså skickar jag in talet 321 så ska den returnera summan av 3, 2, 1. Ja, just det. Ja, okej, den tar in ett helt tal. Ja, precis. Så det är meningslöst att skicka in en sträng här. Eller en array. Eller, ja. Det måste vara ett number. Ja. Så därför så kontrollerar jag det allra först här. Eftersom jag kan ju anropa en funktion med vilket argument som helst här. Det behöver inte vara ett number. Mm. Och därför så vill jag säkerställa att innan den här på något sätt börjar bearbeta indata till funktionen, så vill jag kontrollera, är det här någonting som kan betraktas som ett number? Och det här är ju viktigt av flera anledningar. Vi kanske får helt galet konstiga konsekvenser om man kan skicka in något annat. Vi kanske till och med får buggar som gör att säkerheten i hela vår applikation kan komma på kant om man skickar in någonting annat. Så i det här exemplet här nu så anropas ju getDigitSum här då, som vi ser lite längre ner här, med this is not a number. Och det är ju definitivt ingenting som kan betraktas som ett värde av typen number, utan det är ju en string. Så det som skickas in här nu då, det är ju att this is not a number som kopieras över till value, och sen så undersöker vi med hjälp av operatorn type of vad value är av för någon datatyp. Och då får vi ju tillbaka en sträng. Och i det här fallet, så som det här ser ut, så kommer ju den att resultera i till strängen string. Och string är ju skilt ifrån number. Och då kan jag kasta ett undantag. Mm. Och då skriver jag och använder jag det reserverade ordet throw. Ja. Och sen så, vad är det jag ska kasta då? Jo, jag ska kasta iväg det här objektet. Nu skapar vi det här objektet på ett lite speciellt sätt här. Genom att skriva new framför då. Så här skriver jag då new type error, och sen så skickar själva meddelandet till sig, the argument pass must be a number. Så blir det ju klart och tydligt då för användaren vad det är för någonting som har gått tokigt på något sätt då. Och när throw har gjorts, då kommer inte exekveringen att fortsätta. Nej, då avbryts det här. Ja. Då avbryts ju allting. Alltså, då lämnas den här funktionen. Och har vi inte på något sätt, hanterar vi inte det här felet på något sätt, då får man ju som användare den här trevliga saken i ansiktet då. Ja. Den här utskriften att okej, const error, new type error, the argument pass must be a number, så type error och så vidare. Och det är ju inte så jäkla användarvänligt. Nej. Och ni kan ju säkert, jag menar, testa och besök lite olika. När ni besöker webbsidor så kan ni högerklicka och så kan ni ta inspect element eller developer tools i webbläsaren, och där finns en liten konsol. Och då kan man ju titta i den där konsolen. Då kommer ni upptäcka ibland när man går in på vissa sajter, så dyker upp sådana här felmeddelanden. Mm. För de är inte hanterade. Det händer något fel på sajten som inte hanteras, och så skriver du ut det här. Mm. Men det är ju inte tanken att ni som användare av webbsajten ska nyttja det här. Utan det behöver vi som utvecklare sen i nästa steg ta hand om de här felen. Kanske presentera en felruta för användaren eller något sånt där. Men det är så här långt i alla fall som vi är intresserade av att man ska hantera det här med undantag på något sätt, så att kasta dem då. Och då finns det ju lite intressanta saker runt omkring, egenskaper som kan komma till användning då i de här felen. Och det är ju som namnet till exempel, så man vet vad det är för någon typ av fel. Och sen vilket meddelande det är, message. Och då
jobbar vi med det här felobjektets egenskaper då. Precis på samma sätt som vi diskuterade objekt tidigare. För det är ett objekt det här också, trots att vi inte skapar det här med hjälp av en objektliteral. Eller vi skapar det med hjälp av en factory, så blir det ett objekt här som är av typen error. När vi skriver new error och skickar med då ett argument in an unexpected error occurred. Och de här name och error, det finns ju på det där objektet från början då, så det är inget vi behöver liksom. Nej. Så kommer den där frågan som jag inte vill svara på. Du sa det innan när vi tittade på det här igår. Och Johan tyckte inte att jag skulle ta upp det där, att man inte behöver skriva new. Men nu får du svara ändå, för nu kom frågan upp. Ja. Det går lika bra att just när det gäller error så går det lika bra om vi tar bort new. Mm. Men. Gör inte det. Gör inte det. Det är som fiskeleverolja, det är bra för dig. Nej, jag ska inte gå in på förklaringen. Vi kan inte gå in på det här ännu. Nej, om vi någonsin kommer dit och ska förklara det där egentligen. Ja. Men så fort som vi ska skapa ett nytt objekt, ett felobjekt då, så ska vi skriva new error eller new type error eller new, vad det nu är för någon typ där. Och det här kommer nog bli väldigt mycket klarare, tror jag, efter nästa vecka till och med. Nu för stunden så skriv new så blir det bra. Ja. Skulle ni glömma att göra det så är det inte hela världen. Nej, och kodstandarden säger varken bu eller bä åt det där. Så att... Jaha, om man kastar får man fånga. Ja, ungefär då. Som man kastar får man fånga, va. Och det här är ingenting som ni ska, definitivt inte ska göra examinationsuppgift A2. Det här kommer ni nog få tillfälle till att prova på senare. Alltså, men det här ska ni inte göra. Ni ska inte fånga några undantag på något sätt. Och det står bland kraven till och med att ni inte ska göra det här. Men det är väl ingenting som hindrar att ni kan få lära er hur man gör det i alla fall då. För kod som möjligtvis kan kasta undantag, den koden vill man ha koll på. Mm. Den vill man försöka exekvera, och lyckas inte då försöka, så vill man då fånga det här felet som undantaget som har kastats, så då jobbar man med någonting som heter try-catch-satser. Och sen några år tillbaka så har man även i JavaScript lagt till finally-blocket också, och det som man skriver i finally-blocket, det exekveras alltid oavsett vad som händer i try-blocket, oavsett vad som händer i catch-blocket. Mm. Den här funktionen, getDigitSum, det här är ju en sån här typisk funktion som vi kan ju ta kontrollen över och se till att den aldrig kommer att kasta ett undantag genom att se till att alltid skicka in heltal till den. Ja. Och i det fallet skulle man kunna undvika och inte behöva någon try catch. Mm. Men vi kommer ju komma i nästa steg, sen kommer vi att göra nätverksanrop. Ja. Och gör du ett nätverksanrop över internet, du kan inte garantera att det där kommer att lyckas. För en kabel kan vara avgrävd, servern på andra sidan som ni anropar kan vara avstängd. Det är så många grejer som kan hända och ni kan inte kontrollera dem, och då måste vi ha sådana här try-catch-funktioner, för det kommer att gå fel. Ja. För jag menar, vad är vitsen med det här? Jo, om det nu är som så att det kastas ett undantag nu i try-blocket på något sätt, så kommer det att fångas upp då i catch-blocket. Så exekveringen avbryts av try-blocket och så hamnar vi i catch-blocket, och där kan vi göra vad vi vill, till exempel bara använda console error för att lägga ut ett felmeddelande. Och då slipper vi hela det här tråkiga meddelandet som vi har haft hittills då. Som är rätt så snackigt. Ja. Utan då kan vi lägga ut ett väldigt mycket mer anpassat felmeddelande till användaren. Ja. Och i vissa fall kanske det är felmeddelande. Man vill inte heller visa allt det här. För att det kan vara detaljer som gör att någon som attackerar vår sajt till exempel kan ha nytta av det här. Och då är det bättre att bara visa att någonting gick fel och sen kan vi logga det på andra sidan. Men det är också sånt som kommer mycket längre fram. Och är det som så att det inte blir något fel då i try-blocket, så då exekveras inte catch-blocket. Nej. Däremot finally-blocket återigen exekveras alltid. Alltid, ja. Och man behöver inte skriva ett finally-block heller. Nej. Utan det ser ni ju lite här ovanför. Högt. Där uppe så står det att man kan kombinera ihop de här try-catch-finally med enbart try-catch eller enbart try-finally. Eller som i det här exemplet som jag visat, att try-catch-finally. Ja. Också det här är ju
kunskap som vi kan återanvända när vi går till andra språk sen. För det är konstruktioner som finns i de flesta programmeringsspråk. Ja, visst är det så. Eller i många i alla fall. Ja.